kan ta den där. Slänger den här tunnan, då kommer den att eldas upp. Här i Kil vill vi återvinna plasten istället. Återvinningsstationen finansieras av förpackningsindustrin. Och här kan du slänga väldigt mycket av de förpackningar du har i hemmet som innehåller mjukplast. Men kommer du hit till oss på vår återvinningscentral så kan du naturligtvis slänga dina plastförpackningar hos oss. De går till samma process, till samma insamlingssystem och samma återvinning. Om det inte är en förpackning och det är plast, då definierar jag den som hårdplast. Sen kan ju vissa plaster vara lite tveksamma. Annan hårdplast som kommer från hemmet, den ska slängas i hårdplast hos oss, så åker den till återvinning. Här bakom mig har jag nästan ett helt års insamlande av plast här i Kil. Och så undrar ni, vart tar allt det här vägen då? När du har slängt en plastdetalj hos oss så samlar vi ihop den på hög, förbereder den för transport. När den kommer till den återvinningsentreprenör som ska återvinna den här plasten så sorterar man i olika plastsorter. För att sedan riva och göra granulater, alltså små plastbitar som sedan går in i återvinningsindustrin för nytillverkning av plast och plastprodukter. Av Kilsbornas insamlade hårdplast så blir det årligen 60 ton. Och av den så är det 70% som vi klarar av att återvinna. 30% går till förbränning och det beror på att plasten är av avvikande sort eller av blandade mixturer eller på något annat sätt inte klarar återvinningskedjan en gång till. Så av ert insamlade material så blir 70% återbrukade och blir nya produkter. Tack för att du sorterar!